Mina damer och herrar, för 25 år sedan fick världen sin första nationalstadspark. Från Ulriksdal och Haga i norr till Djurgården och Fjäderholmarna i söder. Då var det min pappa som invigde parken och nu, ett kvarts sekel senare, känns det väldigt roligt att uppmärksamma jubileet med denna fotoutställning i samarbete med Världsnaturfonden. Jag har själv ett stort intresse både för natur och fotografi. Och när jag fick möjligheten att se de här bilderna i förväg så slog det mig att det inte bara är vackra utan det visar också den fantastiska mångfald som finns i parken. Den rymmer allt från rovfåglar, intressanta växter och självklart Kungliga slott. En plats med värdefull natur och kulturlandskap omsluten av en växande storstad och skyddad av sin ställning som nationalstadspark. Och framförallt är den öppen för alla stockholmare och besökare året runt och dygnet runt. Jag vågar inte gå så långt som att säga att nationalstadsparken är Stockholms hjärta, men den är definitivt dess gröna lunga och en viktig del av stadens själ. Just i år är vi kanske mer öppna än någonsin för att utforska de upplevelser som finns på nära håll. Därför hoppas jag att den här utställningen ska ses av många och att allt fler ska hitta just sina smultronställen i världens första nationalstadspark. Härmed förklarar jag utställningen Nationalstadsparken 25 år invigt.